12.14 ett B, 12.21 ett A, 11.49 ett C. Frågan är, kan börja med A. Vilket tal ligger mitt emellan 3 och 7? Så vad du kan göra mitt emellan betyder att du ska addera den. Och den dividerar med 2. Därför är det mitt emellan. Så har vi 10. Dividerar med 2. Så det talet 5 ligger mitt emellan. B. Negativ 2. Addera med 6. Dividerar med 2. Så har vi positiv 4. Det här är positiv 4. Dividerar med 2. Så får vi 2. C. Negativ 3. Och 5. Dividerar med 2. Så har vi 2. Dividerar med 2. Den här är 2. Täljaren är 2. Är lika med 1. D. Det här är D där. Negativ 8. Addera negativ 2. Dividera med 2. Så har vi negativ 10. Det här är negativ 8. Negativ 2. Dividera med 10. Så har vi med 2. Menade jag, förlåt. Negativ 10. Dividera med 2. Så har vi negativ 5. Som ni ser här nu. E. Negativ 5. Addera med 0. Dividera med 2. Det fortfarande är negativ 5. Dividera med 2. Det måste vara negativ 2,5. F. Det är också F. Negativ 25. Addera med negativ 3. Dividera med 2. Så har vi negativ 25. Den här blir negativ 3. Så har vi 2. Dividera med 2. Så negativ 28. Dividera med 2. Så har vi negativ 14.